Ja, Mattias Östberg, är det så att 2012 ska bli Häckens år? Det hoppas jag verkligen. Vi har fått in några nya spelare här som det ska bli väldigt spännande att se. Allsvenskan ser väl väldigt jämn ut i och för sig i år, men nej, det ser kul ut. Du vågade på att göra den bedömningen att Allsvenskan ser jämn ut redan nu i 9 januari? Ja, nej, men det var jämnt förra året år, känns som. Det är tuffa matcher allting. Sen är det spetskvalitet som avgör. Jag hoppas vi får in dem i år. Ja, just det. Och det är ju så att Häcken har tagit steg under alla de här åren som du har varit i klubben nu. Vad tror du nästa steg blir och vad kommer det innebära för er konkurrenssituation? Vi har en väldigt jämn och bra trupp. Sen är det att vi har haft väldigt bra spetsspelare som har kunnat avgjort matcherna. Vi hade Ranegi och John förra året som har försvunnit. Så det gäller väl att någon annan tar steget nu och blir väldigt viktig i de delarna. Vad tror du om Eddie Hernandez exempelvis? Ja, det är omöjligt att säga. Men det är en spännande spelare som de har tagit in. Han har inte varit med och tränat än, så det är omöjligt att säga. Och sen har ni fått in Andreas Drugge från IFK Göteborg också. Vad vet du om honom? Nej, han passar nog väldigt bra i den här släpande rollen. Vad jag fattar. Och kan komma mycket på avslut där i den positionen. Så han passar nog mycket bättre hos oss än vad han gjorde hos Blåvitt. Mm. Vad säger du om dagens första träningspass? Ja, passningskvaliteten var väl sisådär, skulle jag kunna säga. Men vi vann ju, så det var väl bra.